hoppas att ni mår superbra. I dagens video så hade jag tänkt att spela ett dataspel faktiskt. Och det kallas för Smartare än en femteklassare. Ni har säkert hört om det, för det finns ett tv-program som heter så. Där det är vuxna som tävlar och svarar på massa frågor som man antagligen har lärt sig i skolan. Från första till femte klass. Och så får man se ifall man är smartare än en femteklassare. Och jag såg Beas Liv och Moa Murders göra det här spelet en gång. Och jag blev skittaggad på att testa själv. Så jag kan länka deras kanaler i beskrivningen och all cred till dem. Men nu tycker jag att vi listar ut ifall jag är smartare än en femteklassare. För att jag vill veta. Okej, okay, nu kör vi. Okej, okay, då kör vi. Pedro, oj, vilken voice crack. Pedro kan hjälpa mig med historia. Och historia har jag på årskurs 3. Ska vi se, har jag musik med? Ja, okej, okay, musik finns med. Musik hoppas jag att jag är bra på. För det var jag bra på i skolan. Jag har matte och religion på årskurs 5. Skojar ni med mig nu? Kommer inte klara det. Okej, nu ska vi se. Han kan hjälpa mig med historia och det är på årskurs 3. Så jag tycker han får hjälpa mig med det. Eller vi kör på historia, årskurs 3. Vad heter vikingen som sägs ha upptäckt Amerika omkring år 1000? Men hur ska jag veta det? Ska vi bara gissa? Vi tar Leif Eriksson. Oh my god! Thank you. Rengissning. Okej, nu går vi vidare. För 4000 kronor så har jag Emma som hjälp på geografi. Alltså vi måste nog köra geografi för att vi måste få det ur vägen. Eller ur världen, eller vad man säger. För att geografi är bland det värsta jag vet, efter matte. Och matte har jag på årskurs 5, alltså jag vet inte hur jag ska klara det här. Så vi tar geografi årskurs 2. Vad heter Kebnekaises högsta topp? Skojar du? Men jag vet inte. ja men fy fan vad pinsamt. Alltså jag tror jag får tjuvkika på Emma nu faktiskt. Vi tjuvkika på Emma. Sydtoppen. Tack Emma. Även fast du är en datagubbe. Nu kör vi 10 000. Och Pedro kan hjälpa mig med litteratur. Ja men litteratur tycker jag vi kör. Det borde väl vara helt okej. Ändå. Ja, åh tack gud. Vem har skrivit böckerna om Harry Potter? Det vet jag. Thank you. Det är J.K. Rowling. Riktigt, riktigt bra. Alltså men nu höjer vi insatsen lite, nu blir det svårare. Nej men inte höj nivån nu när jag kunde. 15 000 kör vi på. Emma kan hjälpa mig med litteratur. Ja, jag gjorde precis litteratur, tack. Jag tycker att vi kör på naturvetenskap. För att det är på årskurs 1. Jag tycker att jag borde klara det. Så att, ja. Vad av följande är ett däggdjur? Huggorm, sädesäla, torsk, blåval. Det måste väl ändå vara en blåval, eller? Yay! Ja, bra! Så ska det alltså jag är så nervös att jag kommer fejla nu. 20 000. Okej. Okay. Men varför är det folk som kan hjälpa mig med litteratur? Jag har ju redan gjort det. Alltså vi tar nog ändå biologi. Så vi får liksom första klass, eller årskurs 1 liksom färdigt. Så vi tar biologi. Vilket träd har videkissar? Säger man så? Videkissar. Videkissar, ja. Jag har absolut ingen aning. Jag har hört talas om detta. Vet inte vad det är. Aldrig varit ett jättestort fan av naturen eftersom jag hatar att vara i skogen. Så att... Men jag kan inte kopiera... Jag behöver kopiera så när det är matte. Videkissa. Alltså på något sätt så känns det som att det är björk. Jag vet inte varför, så att vi tar det. Nej! Aj, det blir det lite fel nu. Men nu åker jag ut nu. Eftersom jag är så otroligt söt och snäll så ska jag faktiskt yes. Gå vidare till nästa nivå. Tack, det behöver jag. Okej. Okay. Det var ju lite fusk, men jag fick komma vidare ändå. 40 000. Naturvetenskap. Ja, men jag har redan tagit det. Okej, nu tycker jag att vi kör musik. Det tycker jag att jag borde klara av på årskurs 2 ändå. Vilket färdmedel finns med i texten till visan som börjar en kulen natt? Men kan det sluta vara visor? Alltså, va? Vilket färdmedel finns med i texten? En kulen natt. Det är antagligen en gammal visa, så jag tror inte att det är en bil. Eller jag vet inte om den är gammal, men... det känns som en båt. Jag vet inte varför. Vi tar en båt. Ja! Riktigt bra. Alltså, men nu höjer vi insatsen lite. Nu blir det svårare. Alltså, tänk om jag blir smartare än femteklassare.
Fast de här frågorna kanske inte är lika svåra som de på TV, men... ja, tack! Pedro kan hjälpa mig med religion och jag behöver ju klara religion, så vi köper den. Årskurs 3. Vad är nästa ord i bönen? Fadern vår som är i himlen. Helgat vare ditt... Ja, fan. Men jag vill inte svara fel nu, jag vill ju komma vidare, fan också. Fader vår som är i himlen. Helgat vare ditt... Alltså jag är inte kristen, så jag kan ingenting om Bibeln. Jag är ledsen. Men det känns väl ändå som typ... Helgat vare ditt rike. Eller? Ta det. Nej! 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 Fan också! Ska vi spela en gång till? Det här behöver inte du lägga på mig sen, men du är inte smartare än en 50-klassare. Okej, vi spelar snabbt en sista gång. Nu kör vi. Okej, då kör vi. Tyst med dig. Vi börjar med svenska årskurs 3. Okej. Vilket av följande ord innehåller ett långt vokalljud? Fila, släkt, fiske, hjälm. Fila, måste väl vara. Ja. Okej. Nästa fråga. Vi tar geografi. Nu ska vi bli av med den. Vad kallas en lång kulle som bildats av inlandsisen och består av grus, sten och sand? Det är väl ändå rullstensås? Thank you. Nästa fråga. Vi tar historia. Vad kallas förstenade rester av djur och växter? Det är en fossil. Tack. Såna här frågor kan det vara. Sånt kan jag. Typ. Då tar vi litteratur årskurs 1. Vilken sorts fågel visar sig i den fula ankungen i H.C. Andersens saga vara? Han är en svan. Den är så gullig. Och fasen vad bra det går nu. Det är värsta lightning round. Okej, 20 000. Vi tar biologi. Vad består bärnsten av? Koda va? Eller? Ja. Woo! 40 000. Jag har, ska vi se, 5 stycken ämnen kvar och sen en finalfråga. Vi tar musik. Årskurs 3. Vad betyder en liten svart fyrkant på strecket i notskrift? Det betyder paus. Har jag lärt mig. Jag är inte så bra på att läsa noter, men det kunde jag faktiskt. Ska vi behöva ta matte alltså? Vi tar matte. William köper 600 gram choklad för 75 kronor kilot. Vad får han betala? Nej, men det gav. Nej, vi tjuvkikar på Emma. Jag vill inte ens försöka. Jag kommer att skämma ut mig. 45 kronor. Precis, det kunde jag med. Vad har vi kvar nu då? Ska vi se. Naturvetenskap, religion, rättstavning. Vi tar väl naturvetenskap då. På vilken planet ser man stora röda fläcken som är ett område med kraftiga stormvindar? Men Mars är väl typ orange-röd, eller? Vi tar den. Fan! Jupiter. Okej. Men jag fick faila en gång, så det är lugnt. Jag har 2 frågor kvar. Och jag har en livlina. Jag tycker jag behöver nog livlinan till religion. Så vi tar rättstavning först. Hur skriver man perfekt participformen av det engelska verbet to be? Bin. Ja, okej. Mina engelska kunskaper har inte svikit mig. Det är bra. Okej, jag har 1 fråga kvar och sen finalfrågan. Tänk om jag klarar det här. Religion. Och jag kan ju faktiskt kopiera hennes svar. Vad var inte en av gåvorna som de 3 vise männen gav till Jesus på? Det här kan jag faktiskt. Myrra, rökelse, guld, oliv. Okej, inte olivolja. You almost tricked me. Oh my god, finalfrågan. Okej, nu går det bra. Nu går det bra. Nu går det bra. Men tänk om det är någon mattefråga. Okej. Vilken regent kallas ibland gråkappan? Men, har jag ingen livlina kvar? Va? Okej, va? Nej men nej, alltså va? Vad är ens en regent? Regent. Vad är det för något? Kallas ibland gråkappan. Alltså, jag kan bli smartare än en 50-klassare nu, på riktigt. Jag förstår inte varför det här betyder så mycket för mig. Gråkappan. Jag vet inte, jag kan ingen historia. Vad är det här? Kunde det inte blivit musikfråga? Eller typ rättstavning, det kunde jag ju. Vad ska vi gissa på? Hjälp mig. Vi tar Birger Magnusson, det känns rätt. Nej! En fråga ifrån, mina damer och herrar. Och jag hade varit smartare än en 50-klassare. Det tog visserligen 2 spel innan. Men jag är nästan fasen smartare än en 50-klassare.
även fast jag kopierade eller tjuvkikade på hennes mattesvar. Det behöver ni inte säga till någon, för att det är pinsamt. Så det var allting för min video idag. Jag hoppas att ni tyckte den var rolig. I så fall kanske ni kan ge den en tummen upp. Och det vore jättekul om ni testade det här spelet också. Och skrev nedanför vad ni fick för resultat. Och var ärliga nu. Om ni vill ha fler såna här videos när jag testar dataspel, så är det bara att ge videon en tummen upp. Och så får ni gärna kommentera nedanför vad ni vill att jag ska testa i en video. Sen som vanligt så får ni absolut inte glömma att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Så ses vi i nästa video. Hejdå! 'Cause you and I